Ofta! Nej, det var inte sämst så jag... Wow! Det här var jobbigt! Det är skottet! Vad är healer? Det tog bara han bra. What the fuck? Nej! Jag får lag! Jag vet inte alls vad som händer. Nej! Jag vet inte. Ja, det är det. Du vill spara det så länge du kan där. Okej, vi går in då. De healar. Alltså det här är... Det är sinnessjukt. Jag trampar i hans... Jag deflektar och rocket i en Den jävla slipen av det. Nej! Det där! Du kan missa en fucking hog! Och nu kan jag träffa det skottet efteråt liksom. Okay, I still keep in stride, cause all I'm here to do is just wiggle your behind, singing on and on and on and on. The beat don't stop until the break of dawn. For jävla snygg! Exakt så jag tänkte göra det.